göra ett trick. Så vi ska en chokladmacka. Ja. Så ska man ta bort en ruta, men det kommer ändå vara 24 rutor. Ja, vi har på så här grejer så att vi... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24. Va? Nej, men se här. Den här är mycket mindre. Då är det såklart. Jag tror inte att det är knappt. Nej, för det var lite sant. Det blir... Nu kan vi se. Den här sidan. För hon vänder den. Alltså, det är fan vad smart det är. Ska du skära så? Men det spelar ingen roll, det är samma sak. Det är lika många rutor. Men om ni ser här ser ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Den här är mycket mindre. Ja, kan vi smälta ihop då?